Måns, hur kom du fram till manuset till den här filmen? Det fanns ju ingen manus. Bra fråga. Det fanns ju en outline, det fanns ett utkast, det fanns ett treatment och ett slags synopsis. Men det var ju inte så många sidor. Det var det inte. Men det var ändå väldigt specifikt kring exakt hur liksom filmen skulle se ut och var den skulle utspela sig och vem som skulle figurera i den på vilket sätt. Men sen så ganska omgående efter att jag börjat träffa och få Lars-Erik lite på tråden så var jag tvungen att faktiskt börja leverera lite manus för att få Lars-Erik att faktiskt acceptera att göra det här. Vi var tvungna att sätta ihop några, jag vet inte hur många sidor du fick. Fick du 25 sidor eller? Ja, men alltså, jag kunde ju inte bedöma om jag skulle vara med eller inte eftersom det inte fanns någon story. Nej. Mm. Ingen manus. Så att där började det hela. Därför så tog det 4 år innan jag slutligen var färdig. Mm. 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 Lite moment 22, men ja. På något konstigt sätt så fick vi ihop det. Men det blev som sagt aldrig något manus där. Så det var en bra fråga, din första fråga. Mm. Och sen första inriktningen var ju Hassel i Kongo faktiskt. Okej. Okay. Ja, det började där. Apropå Tintin i Kongo antagligen. Fråga till båda. Vad har varit det svåraste med att göra filmen? Är det bristen på manus då kanske? Ja, för min del så har det ju varit det att det, men det var spännande naturligtvis. Mm. Jag har ju haft den, genom att sett Måns tidigare filmer och sådär. Så trots hans ungdom så är han ju välrenommerad och prisbelönt och jag kunde se på filmerna och allt det där. Det var det sockret. Nu ska vi ta salt. Nej. Men sen, så att det var ju ett helt annat arbetssätt men när man inte har manus. Mm. Så, utan vi pratade oss fram till dagens arbeten och sånt där. Mm. Och sen så det första som ju blev helt naturligt var ju det att det är Hassel är pensionerad. Va? Mm. Och sen så på grund av de höga hyreskostnader och andra omständigheter så hade han hamnat i Upplands Väsby. Och eftersom det samtidigt handlade om kretsade kring Palme-mordet så fanns det andra beröringspunkter med Upplands Väsby. Och Rotebro heter också runt där. Ja. Och ja, så började det väl ungefär. Men det var ju lite parallellt. För jag trodde ju att i min naiva enfald att det skulle vara en dans på rosor att jobba med en skådespelare efter att ha gjort dokumentärfilm med extremt komplexa objekt som man inte riktigt kan kontrollera. Men där fick jag ju liksom svar på tal ganska omgående. Komma här utan manus. Det var ju det svåraste. Det var ju att jobba med Lars-Erik. Ja. fast det gick jättebra. Mm. Men jag har jobbat utan manus tidigare i andra filmer och det är ju ofta roligt därför att det är kul att ta risker. Kaos är grannar med Gud. Mm. Fråga till Lars. Hur kändes det att axla rollen som Hassel igen? Ja, som pensionär. Svårigheten var väl i början. Det var ju kul va? På det sättet. Mm. Alltså just utgångspunkten att han pensionerad och lever ute i Upplands Väsby. Jag menar, det är ju en social beskrivning som kan vara kittlande på många sätt. Men det fordras ju naturligtvis en framåtlutning story så att säga. Va? Men där famlade det väl fram lite grann, därför att jag förstod väl inte riktigt vad Måns var ute efter. Jag undrar också om han inte blandade lite många färger i början själv och var lite osäker på vad slutet skulle, slutligen skulle hamna. Men det är ju en konstnärs rätt att arbeta på det sättet. Mm. Så att jag är ju, jag kan ju säga att jag tycker mer att det är en konstnärlig, alltså en konstnärlig installation mer än en Hasselfilm. Mm. Så att jag skulle ju, eftersom det grundar sig på Måns barndom så skulle jag vilja tycka inte att den ska heta Hassel privatspanarna utan den borde heta Månsson barnvaktsmördaren. Men nu är det ju en riktig Hassel för att det hade en traumatisk upplevelse måste det ju vara att ha Hassel som barnvakt på fredagar när man är född 82 år och här var 86. Jo, men jag tror samtidigt man behöver inte dra för stora växlar av att jag liksom traumatiserades av att se dig på TV som barn. Det är väl lika, för mig var det också lika relevant att göra det här utifrån
att Roland Hassel som franchise, de här 10 första filmerna 86 till 92, att det i sig var liksom startskottet på den explosionen exakt, av svensk polis och kriminalfilm och tv som liksom aldrig tycks ta slut. Och att, om jag skulle göra en film som eller i min frustration över den där enorma polisbubblan som bara växer och växer och växer, så kände jag att då kanske det är dags att ge sig in i den liksom, istället för att stå vid sidan av och bara klaga. För att om i den kreativa grytan. Ja, exakt. En liten bara en påminnelse om att man kan faktiskt ta sig lite större friheter och mod och om man bara vill. Då var ju Hassel också en väldigt tacksamt att använda sig av, eftersom det var startskottet. Det var liksom direkt efter Lars-Eriks sista 92 års film där som liksom Gösta Ekman kom i första nya Bäcksvängen, som Lassgård kom i första nya Wallandersvängen, och sen så var det en succé, och då kommer Peter Haber och tar över, och sen kommer Christer Henriksson och tar över, och så liksom bara fortsätter i all oändlighet. Och att man glömmer väl bort att det faktiskt bollen sattes i rullning med Hassel vad gäller serietillverkandet av svensk polis. Vill du få då lite slut på Hassel och alltså visa vad som kommer? Jo, det är liksom vad som händer efter. Barnverksmördaren. Du kallar det här din begravning imorgon. Ja, det är en begravning. Jag ska fundera fortfarande på hur jag ska klädd min klädsel. Nej, för det känns ju lite som det är ju slutet för Hassel i princip. Lite när jag har sett filmen. Ja, men alltså, jag tycker ju samtidigt att jag har räddat honom liksom. Undan fortsatt exploatering av evig rotation. Ja, evig rotation liksom. Annars. Nej, men visst kan väl genren få vara kvar. Ja. Men det är bara det att man behöver inte så ensidigt inrikta sig på detta. Nej, visst. För till slut så blir ju även polisfilmerna tråkiga. För de är så förutsägbara. Det går ju att göra fantastiska saker inom vilken genre som helst. Men jag tittar på hur Christopher Nolan har jobbat med Batman liksom. Alltså, det finns inga gränser. Man kan göra vad man vill, men lite mod och lite kreativitet måste man ändå kunna få efterfråga. Mm. Fråga till Måns, vad jobbar du med nu? Har du påbörjat något nytt projekt? Nu jobbar vi med att faktiskt utveckla Christian Lundbergs Jarden till långfilm. Han har skrivit en berättelse om Malmö hamn och bil. Ja, bilomlastningsverksamheten i Malmö hamn, som är en otroligt drabbande och stark historia om liksom det osynliga papperslösa Malmö. Jag är skåning i grund och botten, även om jag är född i Stockholm. Så att jag har alltid hoppats och drömt om att komma tillbaka och jobba i Skåne. Jag träffade Lars-Erik första gången i Helsingborg. Du bodde ju då i Viken, men jag har inte filmat där nere. Och det ser jag verkligen fram emot.